Med programmet ClaraRead Plus kan du få text uppläst från din skärm och du kan också spara uppläsningen. Jag har helt enkelt skrivit texten i Word precis som vanligt. Och så börjar jag med att öppna ClaraRead Plus och då klickar jag på Windows-knappen. Skriver Klara så jag hittar ClaraRead Plus och startar det. Och det kommer då lägga sig som en liten meny ovanpå Word. Och i sitt allra enklaste utförande så funkar det så att när jag markerar någonting i min text. Idag ska vi prata om några. Så börjar ClaraRead direkt och läsa upp det jag har markerat. Det finns lite inställningar jag kan göra. Till exempel så kan jag gå in på inställningar och välja vilken röst jag vill ha. Och jag kan också välja hur snabbt den ska läsa. Och här får du helt enkelt lyssna dig fram till vilken röst du tycker låter bäst. När jag nu vill spara de här uppläsningarna så behöver jag tänka på att uppläsningen ska vara stoppad när jag sparar, för annars verkar det som att den börjar spara mitt i. Så jag ser till att jag har text markerad men att jag inte har någon uppläsning. Och sen klickar jag helt enkelt på spara och väljer att jag vill spara som ljud. Jag har gjort en tom mapp där jag tänker spara mina ljud och jag sparar dem som ljud 1. Och sen vill jag ha nästa stycke, då markerar jag stycket. Och om den börjar läsa upp av sig själv så stoppar jag uppläsningen och så väljer jag spara som ljud. Och kallar den för ljud 2. Och sparar den.